Oj, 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 vad är det för något? Vad är det för något där? Morgens sitter här på sängkanten i tältet och funderar på hur den här dagen ska läggas upp. Igår så hittade jag ju faktiskt en liten större bit, eller större korn kanske man ska säga. Guldet finns överallt i backen, det är bara att liksom ha tur helt enkelt, kämpa på, det finns inget annat. Det finns där och det kommer med jämna mellanrum, och en del partier är dåliga och andra är bättre. Så det här var vad jag hittade igår. Och jag har numrerat de här rörerna från dag 1, så får vi se hur länge vi stannar. Tanken är att vi ska stanna 10 dagar. Gas och bränsle är väl det som kommer att sätta stopp förmodligen. Det är ju ingenting man slänger på ryggen, bränsle direkt och vandrar in med här. Utan det är rätt så begränsat det vi har fått hit redan. Men vi hoppas på så många dagar som möjligt. Och det är bara att kämpa på. Så nu är det dags att gå ut och se vad dagen har att erbjuda. Ja, så här ser det ut i hålet nu. Det här svarta. Och sen har du de här stora stenarna som jag har skrapat emellan. Det är ju, där är en stor, där är en stor, där och där. Och det gav ju faktiskt lite korn. Och det största hittills. Och det har vi där. Så det blir större och större i alla fall. Så det är ju bra. Jag hoppas på hela den familjen sen. Så det är bara att köra på, streta på. Så planen idag blir att utöka det här. Så gå ner så långt som möjligt, precis som jag har gjort här. Kommit ner på rutten berggrund och det svarta lagret. Och gå framåt och utöka här så jag får lite mer plats att arbeta på. Sen så måste jag börja riva i vallen. Så att jag kan arbeta mig framåt. Så det är planen idag. Så jag börjar kasta upp lite material här, upp här. Så kommer jag nära transportbandet. Så dagens koncept blir att jag kör med lite mer fällor. De behöver ju inte rensas varje gång. Utan det räcker ju att man tar de övre sektionerna här. Jag tänkte jag kör med Minus Mossen och sträckmetallen. För jag vet att det fångar väldigt bra i början. Sen kör jag med Goldhog, lite olika varianter. Sen kör jag med Sommarlinen Matti. Finska mattorna, rutmattorna. Och sen så kör jag med extra Minus Moss och sträckmetall här nere. Ja, liten säkerhetsåtgärd. Så att det är konceptet. Och sen igår så hade jag en liten incident. Eller en liten incident, ganska stor, men det fungerar fortfarande. Ni ser in där. Så har jag ett hål i mattan, i transportmattan. Transportbandet. Men så länge jag inte kastar material precis när det kommer fram så fungerar det fortfarande. Så att det... Ja,
Det är sånt som är... Skulle transportbandet gå i sönder helt, då blir det till att bara kasta i själva vibrationsmataren direkt i. Men jag tycker det är skönt för ryggen att stå och kasta i kastboxen där nere. Det blir inga höga lyft. Och vädret är... Ja... Lite vindigt, lite molnigt, inte så varmt, perfekt arbetsväder. Kanske håller myggorna borta något idag. Det hoppas vi på, för de har varit, jag tror att detta kan vara det jävligaste året jag har varit med om myggor i alla fall. Men ja, just nu så känns det bra. Det är ett litet. Det fötter vi tillbaks. Det är ett till. Oj, vad är det för något? Vad är det för något där? Här kommer något fint. Titta vad det glänser igenom. Det var en fin den. Det är ingen dålig bit. Det är absolut ingen fel på den. En liten picker. Nu ska vi se vad vi har mer här då. Det är så smått som vi följer med också hela tiden. Jag tror vi gör så här igen. Då gör vi så här. Tar vi bort det. Så vaskar vi om lite. Jag vet ju inte om det är så mycket mera, men jag är ju väldigt nöjd just med den storleken. De där blir man alltid glad av att se. Ja. Kommer lite till här. Och detta är ju bara halva koncentratet som jag har kört. Och den är faktiskt... Den är lite tjock också. Det är form på den, ja. Ja, och den är nog väldigt vacker att få närbild på. Men det verkar ha en karaktär. Ja, det var kul. Sicken helt underbar natur. Ja, Helt underbar. det är fint här ute. Ja. Här har vi en riktig kullkrävare. I det här lösa här nu. Det är löst material. Lite högre upp. Ja, För jag har varit där nere i det svarta, ser du. här nere, ja. Men det gav inte så bra. Nej, och det gjorde det inte hos mig heller. Nej.
Så nu provar jag att ta lite högre ut. Ja. I det här lite grussandiga. Så det ligger såna här Lite plattor, ja. plattor här. Ja. Och sen så kör du... Jag kör trommel. Du kör trommel, ja. Men jag slänger det på siktgaller i alla fall. Ja, du siktar det här Ja. på skottkärran. Siktgaller. Ja. Då blir det lättare att köra igenom trommeln. Det fastnar inte lika mycket Nej, i mattan. Nej, Mattan precis. blir lite mindre påfrestad. störd. Ja, Det är min teori. ja. Men, Ja, men jag håller med dig. Ju större stenar desto mer ja, det kan förstöra. Du plocka med dem och Ja. så kanske det händer någonting. Ja, precis. Och sen lägger du det på presenningen Ja. och så matar du sen. Så nu ska jag köra 5 sådana kärror då. Ja, Då får man mäta utifrån det. ja. Och när du kör sen så ska vi filma lite också och se vad du har för mattor och sånt här. Vilket Ja. upplägg du har. Får vi se vad man ska ha för något. Men din uppfattning än så länge då? Känns som att det inte ger sig dig riktigt Nej. bra. Nej. Nej. Det är väldigt, väldigt smått. Ja, Det är, ja, jag tror inte jag har sett ett korn över 1 millimeter. nej. Jag fick en liten större bit igår, Ja. men det är också den enda vi har sett som är någorlunda. Men här hittar ju Hasse och jag Ni har ju hittat bra här. en som den var ju 4 lång. Ja. Väldigt platt då. Ja. Och vikt var den ju. Ja. Men sen så hittar ni faktiskt några till bitar. Ja. Jag har ju kort på dem. Ja. Ni hade en 3-4 som var lite Ja, större. Någon var lite kaffefärgad kommer jag ihåg. Ja. Lite mörkare. Men, och vi var ju här. Ja. Det är de här, det här området. Ja. Fast det har ju ändrat sig på åren här. Ja. Det är fler som har grävt så att man vet inte hur djupt vi var heller. Vi kanske var under det här svarta. Ja. Jag har svagt minne att jag kom ner på falsk bergbotten nämligen. Ja, med de här precis. plattorna som ligger Jajamän. så Ja. mot botten. Ja. Att det var ända så långt ner. Vet du. Ja. Men jag vet inte. Nu får Sen- vi in vatten här nu. Så det, Här har du något grått Ja. lerlager, va? det är grått och det är gult. Det är olika. Olika färger. Ja, vi får köra på. Ja, Det är inte mer att... det är inte mer. Det är bara att paja på. Ja. Och här borta har vi Thomas. Han kör i det här hålet. Ner där. Och han gjorde en rensning igår. Och han fick ju lite korn. Men det var ju ingen storlek heller. Så att, ja. Det blir ingen direkt vikt utav de här små kornen och mikro. Men vi har ju inte tänkt att bli miljonärer. Ja, Boine, kan du berätta vad vi har här då i din ränna? Ja. Först vi kan ju kolla i Skvallermattan. skvallermattan där. Ja, Det brukar det ligga. Och det är vanlig rutmatta. ja. Sen nästa matta är också en rutmatta. Det är också rutmatta. Och den kommer här inne någonstans, va? Ja, Den ligger där. då ser man hur det tvättar bra. Ja, och sen har du minusmas. Minersmås på botten. Ja. Och sen En bara skvallermatta för någonting, jag vet inte. Det är Nej. inget som fastnar i den. Men... en säkerhetsgrej. Ja. Och så har du några rifflor som trycker ner detta. Ja, de har ingen funktion just där. Nej, men de håller det på plats. Annars åker de med sista mattan av. Ja. Och nu ska du köra första vändan. Det är detta du ska köra som du har lagt här. Ja. Och det här är ju inte material som botten, utan mera på mitten på det här djupet. Ja. Om man delar in det på 4 delar så är det 2. Första, andra delen. Ja. Kan man säga. Och sen Det är ingen lera. ingen lera. Nej. Nej. Så det är lätt material att köra. Lätt att köra. Ja. Och sen har du den i bensindriven, den här trommen. Ja. En bensinmotor sitter där som driver med kedja och drev. Ja. Går rätt så bra. Ja, Man tuffar på tomgång typ. det är bra. Och så pumpen är nere. Jag drar väl igång det här. Ja. Så jag får stoppa lite. Ja.
Ja, här står Thomas och öser på sin träränna. Och tyst och lugnt är det. Inget skakverk som för oväsen och... Bara kolla på bäcken. Ja, det är fint.